Det var ju då Beatrix från Hallsberg som hade önskat sig Volbeat som uppladdning för att gå på Volbeat-konsert i november. Mm. Som hon ska göra tillsammans med sin sambo. Då hade Beatrix varit inne på vår hemsida och fyllt i önskeformuläret. Det är sverigesradio.se/P3. Ja, det är inga svårigheter alls med det där. Nej, det är det inte. Det är bara, och det är en win-win situation kan man säga. Alla vinner på att ni önskar låtar. Faktiskt. Det enda som är svårare är att veta vilket håll snedsträcket är åt. Men det får man ju testa sig fram. Då får man ju testa sig fram. Då får man ju ta en extra 5 minuter och testa. Och sen göra om det blev fel och testa igen. Det jag menar, det är liksom, skicka inte in och fråga ifall jag har provat en gång. Utan testa den andra bara. Den andra gången. Istället försök för att skicka in och fråga. Stå på egna ben, säger vi. Det är som när folk frågar var toaletten är på fester. Mm. Alltså på hemmafester. Ja. Jag hade en get together när jag bodde i en etta. Och så fick jag frågan vart toaletten var. Vad gjorde du då? Jag svarar ju vart den var, men det är ju en dum fråga. Ja, det, alltså, det finns två alternativ. En alternativ har du använt när du kom in i lägenheten. Ja. Testa den andra. Mm. Alltså lite så. Höger, vänster, snedsträck. Mm, i alla fall, det var det enda jag hade att säga. Folk är så jävla lata. Ja. Det är det. Ja. Det är ett jätteproblem faktiskt. Det var något jag skulle säga nu. Jag tappade det. Nej! Kan du komma på det igen nu då? Det du pratade om så här konstiga kombinationer. Ja. Vi har fått ett sms från Gustav som skriver: i Dalarna finns Kjells ved och porr. Och jag tror att det här är någon slags när du behöver stock är väl deras slogan. Det här har vi hört talas om. Ja, det är skilt som man brukar talas om detta. Men det är som en vandrings- eller rottade pizzan. Finns det verkligen Kjells ved och porr? Jag kollar upp det på direkten. Varför frågar jag dig? Du vet väl inte det? Nej. Men jag tycker att den kombinationen är mer relevant än godis och gasol i alla fall. Alltså man kan ju på något sätt hitta sammanhang mellan ved och porr. Alltså man vill ha det varmt hemma medan man... Alltså någonting så. Okej, du tänker så, ja. Men godis och gasol. Ja, nej. Den är svårare. Den är svårare. Men det kan ju vara att någon ville ha någonting på G och G. Ja, exakt. Vet ju inte. Nej, men vad fasiken? Kjellers ved och porr verkar finnas. Lokalt företag. Jaha. I Katrineholm. Jaha, inte i Dalarna. Då var det inte i Dalarna. Nej. I så fall. Ja, märkligt. Ja. Du, det är någon som var... jag vet inte, det hör ju inte till ämnet, men jag är också intresserad. Martina, har du varit med på påskrallet i Gördalen? Skoterrally med väldigt härskliga Hampus Hellberg. Många gånger, jag tänkte, hur många bodde det i Gördalen? 30 pers? Ja, ungefär. Och då är det inte så konstigt. Vad är det för något? Alltså det låter ju coolare än vad det är, för när man säger skoterrally så tror man att det är ett rally där man kör jättesnabbt. Ja. Men så är det inte, utan det är varje påsk så hålls det ett rally, alltså, eller en skotertävling där man tar sin skoter och så åker man jättelångt runt. Det finns ju två fjäll runt Gördalen. En lång. Och så är det frågesport. Oh. Så kör man skoter, så stannar man och så svarar man på 1, X, 2 frågor. Tipsrunda. Tipsrunda med skoter, så man är ute hela dagen och så stannar man mitt upp och så grillar man lite och sen så träffar man folk. Och efteråt så är det prisutdelning. Och då har folk, så var det när jag var liten i alla fall, skänkt grejer så att nästan alla, det fanns en barntipsrunda och vuxen och så kunde man få ett pris då. Och det var ju vann väldigt... du någon gång? Ja, jag vet att jag fick någon grej. Men du vann aldrig? Nej, det är inte som jag minns, nej. Men man fick ändå pris. Det var väldigt, väldigt roligt när jag var barn. Nu vet jag inte hur det är, om de har fibblat bort det i Gördalen eller om de kör med det fortfarande, ärligt talat. Kan du köra skoter? Ja. Är du uppväxt med att köra skoter? Ja. Är det roligt? Ja, jättekul. Är det kan du köra skoter? Jag kan köra skoter jättebra. Jag kan, om jag kör fast, ta loss den själv också. Alltså, hur då gör man då? Ja, man får gräva upp den. Och dra och slita. Har man spade med sig? Ja, det är lämpligt att ha det faktiskt. Ja, det hade jag när jag hade min gamla bil. För om man kör när det är blötsnö och man kör av spåret så kan man ju fastna. Hur fort har du kört? Jättefort. Hur fort är det? Ja, men alltså det är ju fort. Alltså 200 kilometer? Ja, men det är fort. Men men man kan ju inte köra hur fort som helst, men jag kör fort. Hur fort går de då? Ja, men det beror på vad de har för skoter. Om du har en racerskoter så går de ju 200. Säg att du har en racerskoter. Ja, men jag har inte haft någon racerskoter. Vad hade du för skoter då? Men vi hade en mer bruksskoter, ska jag säga. Ja, hur fort går de då? De går ju också rätt fort. Alltså. Men ja, ärligt talat så vet jag faktiskt inte. Jag kan inte säga en siffra. Men du kan ju dra på så in i helskotta. Ja. Har du kört in i något träd någon gång? Nej, aldrig. Har du kört på någon älg? Aldrig. Har du kört på något annat djur? Nej. Har du vält? Oh ja. Vad händer då? Ja, i bästa fall så bara vickar man upp skoten igen. Men då kan man ju också fastna. Om det är blötsnö så kan man fastna med skoten så att den liksom åker fast. Ja, men har du vält med skoten över det och fastnat i snön?
Ja, jag har fått den på mig. Men då, bra. Det kan ju gå jädrigt dåligt. De väger mycket. Så om man får den på sig kan det gå riktigt illa. Men jag har mest fastnat lite med benet. Så jag kunnat, var det att du åkte på en gren? Liksom, en, nej, utan det är nog mer att man kör fort och det kommer en kant. Man... Okej. Okay. Hur mycket väger de? Jag vet inte, de väger jädrigt mycket. Hur många skotrar hade du? Vi hade nog bara en åt gången när jag var liten. Nej, vi hade två. Vi hade två. Just det. Åkte du någon gång skoter till affären? Det fanns ingen affär i Ördalen. Och du någon gång skoter till mormor? Ja, alltså, vi bodde på samma gård, vet du. Så det tog bara en minut att gå. En sekund. Skoter till grannen. Ska jag hjälpa dig nu genom att sätta på en låt så du slipper hålla på med det här resten av sändningen? Men jag, tack! Jag trodde du var på väg skoter någonstans. Hade du inte någon grej? Jo, visst. Hade du det? Såklart tankar. Avicii. Hej, brother. I morgonpasset i P3. Hej. Hej, bra. Oj, jag har fått en video skickad till mig. Vad är det för video? Det med vänlig hälsning, Danne, han skriver: här ser du vad man kan göra med en skoter. Ja, de går fort också. Så är det en video som jag klickade på nu. Så att det här är liksom, händer in real, alltså i realtid. Är det en skotervideo? Ja, det är en skotervideo, men den går ju inte igång. Fan! Nej. Varför går det inte igång? Varför man klickar på saker och så går det inte igång? Vet du, det här är anledningen till att jag har riktiga CD-skivor och riktiga DVD-skivor. För det är alltid någon liten grej, någon liten bugg i systemet som gör att det bara står och liksom, man bara väntar. Mm. Man tror att man ska spara så mycket tid. Men det går fan snabbare att gå till videoaffären och hem igen och sätta på än att sitta och vänta på att all teknik ska funka. Problemet är ju att du kan bara lyssna på skivor som du köpte 92. Du har ingen ny musik hemma. Det är många som hör av sig om 2002 faktiskt. Om såna här konstiga kombinationer. Det finns ju jättemånga, verkar det som, ute i landet. Fredrik som tipsar om att i Tibro finns ett företag som heter Tibro Kött och Svets. Oj. Ändå, jag gillar att det är så olika kombinationer. Ja, det är väl så att framaxeln går sönder på bilen när man ska iväg och köpa liksom fredagsköttet. Det är väl en superkombination. Eller framaxeln går sönder när man kommer dit och så bara, men gud, jag måste äta middag också. Ja. Lite kött, tack. Ja, jaha, ja, men vad bra, för då har vi en skärk här borta lite längre bredvid svetsen. Jag gillar det. Ja, det är perfekt. Och sen så fanns det ju också någon, det fanns ju den här det var Kennel och Kebab. Kennets Kennel och Kebab. Nej, det är inte riktigt. Det kan inte vara sant. Det är KKK. Det kan inte, nej. Det har inte gått igenom. Nej, okej. Vi röstar ner det direkt. Ja. Vi såg igenom det för vi är så jädra på tårna här. Ja. Men i Forsbacka fanns pizza och basket, skriver någon. Vad då för basket? Pizza och basket. Basket? Ja. Aha. Men jag fattar inte vad det är man säljer när man säljer basket. Frid. Nej, men det, man kanske kan spela basket. Okej. Okay. Ja, de har basketball court. Ja. Frida skriver Fisk och asfalt, ett konstigt företag tycker jag. Fisk och asfalt. Fisk och asfalt. Det är jättekonstigt. Daniel skriver att i Östergötland finns företaget Stock och gummi som fäller träd och byter däck. Vad sa du? Stock och gummi? Stock och gummi, fäller träd och byter däck. Det är lite samma. Men det skulle kunna, alltså om det är på riktigt så är det ändå kul. Det här, Håkans häst och el. Nej. Jo. Finns till och med, jag har fått länken dit. Det finns på riktigt. Ja, det finns det. Ja. Det finns många olika, men ja, det gör det. Framförallt, ni är ju inte, jag försöker ju få er fotbollsintresserade. Ni är ju noll fotbollsintresserade. Speciellt du, Martina, som springer bort när din kille kollar på fotboll. Springer bort? Ja, men du gör ju andra saker. Irrar ut och irrar omkring. Precis när det kommer på. Men det är helt sinnessjukt. Jag ville ju köpa biljetter. Alltså jag missade ju båda de här måste-matcherna. Förutom Tysklands matchen, men det var ju inte en måste-match på samma sätt. Nej, då var det klart, va? Det var lite halv... det var mer så här, vem ska vi möta i playoffen? Ja. Nu ska vi möta Portugal. Mm. Igår spelade Cristiano Ronaldo, som är spelare i Portugal. Han spelade i sitt klubblag Real Madrid. Gjorde 2-1 mot Juventus. 1 på straff. Zlatan spelade också. Han gjorde 4 mål alldeles själv i Champions League. Och i Petri Nyheter har man uppmärksammat det och kallat det för ett fyrverkeri. Oj, exakt. Ja, det är någon som har varit uppe hela natten här. Och i alla fall, och de på något sätt ställs ju emot varandra i pressen. Så det är jättebra
Så att det och här, psyka Ronaldo eller? Ja exakt, psyka Ronaldo så här, okay, du är så bra och så här bra i Zlatan. Men nu har det sålt slut till den här jävla matchen också. Så biljetterna släpptes 9 idag. Ja, och vad tog det, en kvart eller? Det tog en kvart för dem att sälja slut. Men David, försökte du ens få? Alltså satt du bara här? Nej, men jag och trodde inte att det. Jag tänkte så här, jag slutar ju sända 10. Aha, att det skulle finnas 10. Ja, det är ju 5 minuter och biljetterna släpptes 9. Ja. Nej men kommer du inte kunna gå på den då? Nej. Ja, men om det är sådana här tjuvföretag som köper upp massa och så säljer de dem jättedyrt på nätet sen. Det är ju så det är, visst. Ja, exakt. Men då ska man betala 2,5 per biljett eller vad det nu kommer. Men det var ju uppe. Men vi de vet trissat ju att om du sitter hemma och kollar på matchen så går det bra. Jag vet. Så du kanske inte ska gå i alla fall. Nej, det kanske är en... En sån epiphany. Mm. Ja, men precis, det var liksom, det finns en mening med det här. Men jävla tråkig grej att ha på sig på något sätt, att man måste vara hemma. Ja, det är det. Du själv som har kommit på det. Ja, fan blir av med det här. Kan någon ta över den? Ja, det var det roligare om det var så att om du alltid var på match så går det bra. Fabian ska ju dit, en av våra researchers. Han kan ju kanske skicka... Just det, Fabians MMS. Tjej hade ju fixat 2 biljetter. Fabian, vill du gå med din tjej eller med mig? Du vill gå med din tjej. Mm. Det här med att du har en tjej. Jag är liksom, alla är ihop. Alla är fan. Finns det någon här inne som inte är ihop? Du. Ja, jag. Och Louise. Och Louise. Eller? Ja, det kanske ändras under sommaren. Vad vet jag? Vi har inte pratat ordentligt. Har det ändrats under sommaren? Va? Ja, nej, men jag är ensammast i världen. Nej, det är inte. Jo, visst, det är det. Ja, jag vill säga emot, men kan till ju inte. Till och med Louise. Nej. Till och med Louise. Nu är inte Louise här och kan försvara sig. Nej, tyvärr. Hon är inte tillräckligt nära micken i alla fall. Nej. Så att, vi ska vara försiktiga med påhopp. Men jag fattar vad du menar. Nej, jag skojar ju. Hon är ju skitsnygg. Så det var bara en tidsfråga, det visste jag väl. Mm. Ja, det var ju jävla pissmorgon i alla fall. Ja, verkligen dåligt på alla sätt och vis. Jätteblä. Väl mött. Det är som ett litet vitaminpiller för humöret. Väl mött till Hassans häst och video. Finns det andra häst- och videobutiker som man kan gå till också? Ja, det gör det. Kim Cesarian med Brains Out. Nu bryter vi av med lite PP3 och Linnea Wikblad. Men det ska också bli P3 Nyheter. Och då är det ju Isabelle vi av med lite PP3 och Linnea Wikblad. Men det ska också bli P3 Nyheter. Och då är det ju Isabelle.